men hallå där och varmt välkomna till Geek Ninjas. Det är jag som är Anders och det här det är Spyro Reignited Trilogy på PlayStation 4. Då ska vi ge oss iväg i luftballongen. In i nästa värld helt enkelt. Wow, du har jobbat hårt med att rädda drakar, Thea Spyro. Du kan få resa till fredsbevararnas värld om du vill. Är du redo att åka? Ja, men då åker vi till fredsbevararna. Den här musiken kommer jag ihåg. Välkommen till fredsbevararna. Se hur vår skatt har blivit stulen och vänds emot oss. Snälla, ta tillbaka vår skatt, Spyro. Ta skatten, uppfattat. Ja, just det. Han kunde böka med kanonen så... Hälten kommer. Magiskaparnas värld är avlägsen och mycket farlig. Om du hittar 1200 stulna skatter tar jag kanske med dig dit. Magnus. Spyro, trollsländan Sparks har jobbat hårt för att skydda dig. Kom ihåg att hålla honom stark genom att mata honom med fjärilar. Ja, det är det jag gör, tycker jag. Thank you.
isgrottan. Hur tar man sig över dit då? Ja, då kanske man skulle skjuta sönder något med kanonen. Nej, så skulle man inte göra, tydligen. Ja, nej, men då behöver vi väl beta av världarna. Boink, boink, boink. Ja, då får vi ta den här första till vänster då. Torra flodfåran. Tyckte det såg ut som att banan hette.
Jag får det, din blåa fan. Nej, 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 nej! Där fick man inte gena, för där var det tydligen vatten. Ha! Fick dig. Conan. Vet du om han har gult hår? Oh. Nej. Tack för att du befriade mig, Spyro. Boris. Borra flodfåran belönar skickliga glidare. Är du en skicklig glidare, Spyro? Jag är född för att glida. Nej, men jag trycker precis på eldspruta-knappen, ja.
Nej, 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 nej. Och jag trycker på fel knapp. Varför trycker jag på fel knapp för? Det är inte fyrkant jag ska trycka på. Det är ju cirkel jag ska trycka på. Varför gör jag det för? Ah. Använd kommentatorsfältet om du vet varför jag trycker på fel knapp. Det är för att jag är dålig som jag trycker på fel knapp. Ivor. Är det du, Spyro? Är du den där unga draken som jag hört så mycket om? Ända sedan du var en liten rökpuff har vi vetat att... Ni har vetat... Jag minns inte. Sen du var en liten rökpuff. Ja. Och puttinuttigt. En liten rökpuff. Och så blev han blå, den stackaren. Nej! Inget bra för mig. Men vad var det där för kameravinkel?
Där har vi nyckeln också. Jag måste upp dit alltså. Åh, hej. Nej! Då slår jag i där istället. Ah, ja, vi tar den här vägen istället. Nej, fanns det. Nej, nästan. Oh, det är ju så farligt nära så jag vet inte vart jag ska ta vägen, så nära är det ju att jag kommer upp där. Det sparkar lite mer gry i alla fall. Lite nåt. Ja, och ut där är det ingen vits att försöka ta sig förrän man har nyckeln. Räckte inte avståndet. Var det. Sketna. Nästan. Jag har inte riktigt fått 100 koll på gliden. Det är bäst att göra det i rör från stillastående eller från hoppingandes här. Jag ska prova att se stillastående en gång. Om jag inte ramlar ner på vägen dit såklart. Nej, inte det. Då kom jag liksom i skritt fram och då hände ingenting. Då nådde vi inte hela vägen.
Jag provar från stilla stående. Borde ju inte vara så mycket bättre. Där. Nej. Nästan. Man kommer ju inte upp här. Nej, det gör man ju inte. Nej, springa direkt fort över vattnet, det gick inte. Nej, det här kunde nog ha varit på väg att bli någonting utav. Men det blev det inte riktigt. Springer vi in i det vattnet istället? Jajamän, heja Niklas! Bra jobbat! Heja! Vad dålig du är! Ja, jag vet. Tack, tack. Alltså... Nej! Det var ju så nära. Jag kom ju bara lite för mycket till höger. Stackars Spyro måste vara helt anfådd efter att ha sprungit så här många varv. Jag hade typ legat ner och dött ifall jag hade behövt springa runt så här mycket. Ah! Alltså, det är ju så nära! Nej! Försöka ha lite is i magen med att inte trycka på andra hoppknappen så tidigt, utan försöka glida en stund. Nej! Nej.
inte vara härifrån. Jag kan toppa upp där. Nej. Det vart alldeles för enkelt. Nej. Nej. Var det så simpelt? Att jag attackerar från fel vinkel. Ja, ja. Otrolig glidning, Spyro. Jag trodde jag var fast här för alltid med de där fula gamarna på mitt huvud. Fåglarna ser kanske sega ut, men de är ganska goda. Grillade över öppen eld med nypa salt. Yay! Alla drakar hittade! Och så har vi nyckel! Nej! Nej! Nej, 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 nej! Och så, alltså, hur lyckas man dunderklanta sig sådär? Så, nu är han blå i alla fall. Bättre än inget, antar jag. Men upp med dig, Spyro. Då missar jag alltihopa. Jag måste ta den här vägen. Hyggliga klubben. Eller hur? Så. Wee!
100% av nivån. Yay, heja mig. Så mina damer och herrar, tack så jättemycket för att ni var med och tittade trots att jag inte riktigt kunde hitta vart jag skulle ta vägen någonstans. Gillar ni det ni såg, ja men tryck tummen upp. Har ni någonting att säga, använd kommentarsfältet. Och vill ni se mer Spyro eller annat vi hittar på, då använder ni prenumerationsknappen och den lilla ringklockan. Tills vi ses igen, ha bra, ta hand om varandra. Puss och kram, hej då!